var pest ett tag, förstår jag. Ja, men det var inte att du skulle lära sig jävla fort. Det var ju kör här efter det kom. Det gick ju jävla illa igång. Tror du att Ollen lade det? Det får aldrig vara med på videon som är filmbekörlig. Han går.